kul att se dig. Du, jag har faktiskt en present till dig. Va? Har du? Wow, vilka fina. Vad är det? Jag kom på att den där presenten var egentligen inte till dig. Ärligt talat, vet du vad som hände med häromdagen? Vadå? Jag är på väg och ska ta bussen till boxningen. Ja. Hoppa på buss 72. Mm. När jag åker dit så sätter jag mig på, kolla här, här i bussen. Jag sätter mig där. Mm. Åker med bussen till boxningen. Går på boxningen i 2 timmar. Hoppa på en annan buss. Buss 50. Åker tillbaka. Sätter mig på precis samma plats i bussen. Vet du vad som ligger bredvid mig? Alltså, en handske. Exakt en sån handske som jag har. Alltså en ovanlig handske, en hästra handske. Mm. Och jag kollar på den lite tag och bara kollar mina fickor och båda mina handskar är kvar. Mm. Alltså, va? Alltså, jag har alltså, fortfarande mina handskar på mig, alltså, men just den ligger bredvid mig på samma plats som jag åker dit, som jag åker hem, fast det är någon annans handske. Måste få in lite pengar, brorsan. Till vad? Du vet. Vadå jag vet? Måste få in pengar. Pengar? Jag har en plan.
Du, jag har en till present till dig.